Ja, vi ska göra en övning. Vi ska göra en övning och det ska handla om adjektiv. Yes. En övning om adjektiv. Så, adjektiv beskriver substantiv. Det ska vi tänka på. Adjektiv beskriver eller förklarar substantiv. Eller pronomen. Det kan också vara pronomen. Till exempel, bilen är stor. Bilen är substantiv. Men jag är glad. Jag är pronomen och glad kan beskriva pronomen också. Så, vad ska vi tänka på? Ja, så vi måste veta vilket substantiv. Alltså är substantivet en bil, en penna? Eller är det ett? Eller är det plural eller bestämd form? Så, är det en, då gör vi ingenting. Så är det stor, adjektivet stor och det är en, då säger vi stor. Så, en stor bil. En svart penna. Men är det ett, då sätter vi T. Så vi ser lång om det är en, långt om det är ett. Ett långt tåg till exempel. Ett långt hus. Så då sätter vi T. Är det plural eller bestämd form? Då sätter vi A. Två långa tåg till exempel. Och adjektiv använder vi i två konstruktioner. Två konstruktioner. Så den ena är att man säger till exempel en lång man. Så en mening. En lång man köper glass till exempel. Och då ser vi att substantivet man, en man och adjektivet är tillsammans. De är tillsammans. En lång man. En lång man köper glass. Den andra, det är att man delar dem. Så, mannen är lång. Och då har vi ett verb här. Så substantivet, mannen. Adjektivet lång och mellan är ett verb. Är. Så, lång beskriver mannen. Men om man delar dem, så mannen är lång, då använder vi bara en ett och plural. För vi ser att mannen är bestämd form. Och då tänker man bestämd form, A. Inte när man delar dem. Så mannen är lång. Mannen är bestämd, men vi säger bara lång. Därför att man är en. Så när har vi bestämd form? Jo, när de är tillsammans, så här. Då har vi bestämd form. Men också bestämd artikel. Så den eller det om det är ett. Så, men mannen är en, alltså den. Och den är bestämd artikel. Så den långa
alltså bestämd form. Den långa mannen, och mannen är bestämd form. Så när vi har den här konstruktionen, den långa mannen, det långa tåget, då har vi bestämd form, långa. Men annars, som här, då är det en ett eller plural, och här ser vi också en ett eller plural. En lång man, ett långt tåg, två långa tåg till exempel. Så, det var lite repetition om adjektiv. Så, nu ska vi öva. Vi ska öva. Och vi har en text. Och det finns adjektiv i texten. Till exempel här. Stor, varm, god. Det finns adjektiv. Men vi ska titta på om det är en, ett eller plural eller bestämd. Så, en, då är de ju samma. Så alla de här adjektiven är skriven som en. Så alla de här är som en ord. Men vi måste titta. Kanske vi måste sätta ett T om det är ett, det, ett. Eller om det är plural eller bestämd form, så måste vi sätta ett A. Så, vi läser. Sofia är på semester i Spanien. Semester i Spanien. Inte nu, ni vet, covid. Stanna hemma. Men sen kan hon vara på semester i Spanien. Så, hon bor på ett stor hotell. Och då har vi stor. Stor är adjektiv. Men är det rätt? Stor? Ett stor hotell. Ett. Ja, vi måste sätta ett T. Så, det ska vara stort. Ett stort hotell. Hon bor på ett stort hotell. Mm. När hon vaknar på morgonen, och det är en bisats, när hon vaknar på morgonen är det redan varm. Är det redan varm? Är det rätt? Varm? Då måste vi tänka, vad beskriver varm? Ja, varm beskriver subjektet. Det vill säga, vad är varm? Jo, det. Det är subjekt. Det är subjekt. Vi har en bisats som är tid, bisats. När hon vaknar på morgonen. Verbet är och sen subjektet det. Och varm beskriver subjektet. Det. Och det är samma som ett. Ett, det. Så det, då sätter vi också ett T. Det är varmt.
När hon vaknar på morgonen är det redan varmt. Så vi sätter T. Varmt. Mm, bra. Först äter hon en god frukost. En god frukost. God är adjektiv. Och då måste vi tänka, är det rätt? En god frukost. En frukost. En. Ja, då gör vi ingenting. Så god. Det är rätt. Det är rätt. En god frukost. Helt korrekt. Så. Hon äter en god frukost. Som serveras av den trevlig personalen. Den trevlig personalen. Är det rätt? Den trevlig personalen. Den personalen bestämd form. Personalen är bestämd form. Och vi har också bestämd artikel. Den personalen. Och det är ju som den här. Den mannen. Det är bestämd form. De är tillsammans. Då måste vi sätta A. Alltså trevliga. Den trevliga personalen. En god frukost som serveras av den trevliga personalen. Bra. Sen går hon en lång promenad. En lång promenad. Lång. Är det rätt? Lång? Ja. En promenad. Och en, då gör vi ingenting. Så lång. Lång är korrekt. Inga problem. Sen går hon en lång promenad på den het stranden. Och het. Het är adjektiv. Det betyder ungefär jättevarm. Om någonting är jättevarmt, då kan man säga het. Het. Samma som engelskans hot. Men på svenska het. Jättevarm. Så. Stranden. Den stranden. Bestämd artikel, så det är bestämd. Och stranden, en strand, obestämd. Stranden, bestämd. Så det är bestämd form. Det är bestämd form. Och bestämd. Ja. Heta. Den heta stranden. Sen går hon en lång promenad på den heta stranden. Yes. Så. Det är ljus. Det är ljus. Du vet, ljus. Ljus. Det är ljus. Lampor. Eller solen. Solen lyser. Det är ljus. Men ljus, är ljus rätt? Är ljus rätt? Vad är ljus? Jo,
det. Det. Och det är samma som här. Det varmt. Det ljust. Ljust. Det är som ett. Det ett. Då sätter vi T. Det är ljust. Så, det är ljust. Mycket ljus. Det är ljust. Du vet, solen. Så, hon måste använda sina ny solglasögon. Solglasögon. Och ni vet, glasögon, men för solen, solglasögon. Så, hon måste använda sina ny solglasögon. Är ny, är det rätt? Sina ny solglasögon. Två saker. Ögon. Ögon är plural. Därför att glasögon, man säger ett par glasögon, det är två glas. Det är två glas. Så glasögon är plural. Men sina är possessiv reflexiv. Och sina, när det är plural, sätter vi A. Och det är samma med... Ursäkta. Det är samma med adjektivet plural. Då sätter vi också ett A. Så, sina nya solglasögon. Och sista meningen. Sofia tänker att det är kall och mörk hemma i Sverige. Så, Sofia tänker att det är kall. Är det rätt? Kall. Det är kall och mörk. Kall och mörk. Det är kall och mörk. Det. Kall beskriver det, subjektet. Det är subjekt. Och det, samma som ett, vi sätter T. Kallt. Det är kallt och mörkt. Mörkt. Hemma i Sverige. Gick det bra? Kunde ni alla adjektiv? Ja, jag hoppas. Och jag hoppas att ni har lärt er någonting. Så vi ses. Tack för mig.